Seger nummer tre till stall Lövgren ikväll här på V64. Grattis! Tack så mycket! Inte fram. Nej, det känns hur bra som helst. Och Noctenson fort sista 6-700 in i mål, va? Ja, det gjorde det. Jag hade ju bra hästar runt omkring mig och Stens häst gick ju en riktig repa ute i spåren där. Och samtidigt hade jag ju en av värsta konkurrenterna i rygg också. Men Nocturno var med på allt jag bad när hon var med ikväll. Hon var rapp från start och hon lugnade ner sig sen efter en stund och sen tog hon emot dem. Så att tävla på ett riktigt sätt nu. Mm. Kan vara bra att komma till uttagningarna i British Crown eller semifinalerna i British Crown. Ja, just det. Det väntar ju ännu varmare servetter där. Så att, bra formbesked på både henne och Larry idag. Vad säger de om Only Cash Ose idag? Äntligen. Mm, det var så. Ja, vi frågar oss varje dag. Vi tränar honom. Hur är det möjligt att en sån här fin häst inte har vunnit loppen nu? Och, han är naturligt startsnabb och det är bara att konstatera att han ska inte gå där. Idag hade vi ställt in oss på att köra bakifrån och det höll till hälften. Han fick ju överta dödens utan att göra något. Så att, hästen kom till sin rätt när han slapp öppna och så kör vi fortsättningsvis också. Grattis till den tredje sängen till stallet. Tack så mycket. Och då är det Noctenson som fixar den tredje tillsammans med Joakim Lövgren.